Och nu ska vi träffa två kvinnor som har makten och härligheten över vår framtid. Så fantastiskt. Det är Lisa Roskowska Öberg från Moderaterna, Desiree Liljevall från Socialdemokraterna. Välkomna upp. Då börjar jag med att fråga dig, Desiree, vad har du tagit till dig hittills idag? Vad har liksom varit en tankeställare eller ögonöppnare för dig? Ja, alltså egentligen så här generellt kan man säga att det har varit en vitamininjektion av rang. Något som har varit så mycket digifel börjar nu nå målet digihel. Oj, det här är poesi av högre grad. Ja, var det något speciellt som du tog till dig? Ja, egentligen skulle man kunna säga främst att det handlar om att det är så många som gör så mycket. Ja. Och det sker på kort tid. Också hur många som blir nöjda och glada och fascinerade över att de lyckas åstadkomma saker för människor som står utanför. Känns det inte alltid så när du arbetar internt hos er att det händer så mycket ute på fältet? Det ser jag i dina ögon att det inte gör. Jag förstår inte vad du menar här. Jag förstår. Vi fortsätter till Elisa. Mm. Vad har du tagit till dig idag? Jag är mycket inspirerad hur mycket folk det finns här och hur mycket kunskap och idéer det finns. Och jag var mycket imponerad av vägen där och alla post-it-lappar, ja, alla partners och alla eldsjälar som finns fortfarande som potential, som utvecklingspotential för oss. Så jag hoppas att när vi lämnar lokalen så kan vi ta kontakt med våra bekanta också inom de här organisationerna. Just. Och få fler helt enkelt att arbeta för digital delaktighet. Vilken är din hjärtefråga annars när det gäller att öka? Vilka brinner du mest för personligen? Personligen och i vardagen så jobbar jag väldigt hårt att aktivera flera politiker att intressera sig för just IT-relaterade frågor. Jag försöker numera inte använda ordet IT eller inte använda för mycket ny teknik. För politikerna skräms ganska lätt av sådana saker. Utan jag försöker påvisa att ny teknik och nya möjligheter att det måste ingå i alla politiska områden. Att det är någonting som berör både skolpolitiker och de som arbetar med äldrevården och de som arbetar med offentlig förvaltning. Att det är en mycket bredare fråga än bara för oss IT-politiker. Så jag hoppas verkligen på att flera politiker kan engagera så att vi har mycket bättre debatt så att vi kan nå våra mål. Handen på hjärtat, är det lite extra trögt i de politiska leden skulle du säga? I det digitala ledarskapet? Vi måste lämna bakom oss det här stuprörstänkande. För vi är väldigt vana som politiker att just klassa varandra. Att du är ekonomitalesperson och du sysslar med skolfrågor och du med någonting annat. Och nu måste vi inse att det är inte bara vi två som ska debattera IT-frågor alltid. Utan jag hoppas på att det är flera politiker som kan debattera sina ämnesområden. Och där på ett naturligt sätt inkluderar IT-frågor som till exempel IT i skolan, som till exempel hur äldre kan vara inkluderade i det digitala samhället. Kan det vara så när det gäller, jag tänker just på IT-vården, vi kommer att komma tillbaka till det lite senare, men att det är först när man sätter siffror på det här vad man skulle kunna underlätta hälsan för äldre om de kunde använda nätet. Jag tror att det skulle vara en väg att motivera de som har budgeten som den stora liksom bromsen. Ja, vi ser ju väldigt stor potential när det gäller IT i vården och hur mycket vi kan göra och på sikt med den utveckling som vi ser i samhället med åldrade befolkning så kommer vi behöva göra det. Dock är det ibland svårt att motivera för politiker att man måste satsa nu för någonting som kommer som problem om många år. Så det är viktigt att ha data som visar på att det här måste vi börja jobba på nu så att vi hinner, så att vi inte utvecklar problemområden om några år utan att vi kan börja arbeta för det redan nu. Vi borde ha sådana här dagar för politiker helt enkelt. Ja. Absolut. Hur viktigt är det att ni liksom debatterar som ni var inne på? Är det en blocköverskridande fråga? Skulle det göra det starkare om man kunde ha gemensamma spelregler? Alltså det är klart att det är i många frågor är vi överens, men vi försöker hitta allt som vi inte är överens om. Jaha. Det är ju politikens roll. Men när jag kom in i riksdagen 2006 så kan jag säga att då var intresset för IT skralt. Ja. Men det har skett en förändring och vi kan inte bara tacka oss här utan generellt i samhället har det skett en förändring. Ja. Ja. Också begreppen har förändrats. När jag kom in i riksdagen 2006 så pratade man om digital klyfta.
Sen var det någon som började prata om digital trappa. Och sen kom innanförskap som jag tycker låter jättehemskt. Som att stänga in alla i ett rum. Och sen slutligen har vi digital delaktighet som låter kanske bäst. Ja. Men det visar också på att det finns en vilja till attitydförändring. En digital klyfta, då hör man att hela bunten finns nere i botten och kan aldrig klättra upp. Med digital delaktighet då samlar man in och kramar om. Så det är lite det vi är ute efter. Och vad är det som är din, vad brinner du mest för? Vilket område är det som du tycker är mest angeläget eller du personligen mest engagerad i? Jag kan inte säga att något särskilt inom den digitala delaktigheten skulle vara något som jag brinner extra för. Jag tycker att det är, om man ska uttrycka det grovt, avskyvärt att det finns människor som sitter på kvällarna, tittar på TV4s nyheter och hör att vill du veta mer så kan du gå ut på nyhetskanalen.se som översatt deras hjärna blir, vill du veta mer kan du gå ut på beep. Ja. Ja. Jag såg just någon som hade twittrat om att man hade hjälpt hemlösa i Malmö att få bli uppkopplad. Och det blev liksom en helt ny värld. Det var ju lite, det finns naturligtvis väldigt tacksamma klyftor att överbrygga. Men vilken roll ska politiken ha? Vi har förstått nu att det här är en massa människor som agerar väldigt självständigt och utan några som helst direktiv eller så. Vad ska politiken ta för roll? Vi hade en liten diskussion vid vårt bord när det gäller just politiker och IT. Och på riksdagsnivå, på central nivå, så tycker jag att den här frågan växer. Det är många sammanhang som jag och Lisa får komma och prata och fler med oss. Men däremot ute på kommunal nivå är jag rädd att intresset och kunskapen och engagemanget är inte lika stort. Så med undantag för några kommuner här som vi har talat om så skulle jag nästan vilja säga att man kör en riktigt race till hösten och startar varje kommunfullmäktige med 10 minuter om var i Digidel. Det var musik. Finns det någon från SKL här? Nej, vi har faktiskt skrivit SKL på en gul lapp där på väggen. Så ja, för det är där man skulle kunna få en riktig explosionseffekt såklart om det, kommunerna kom med. Och där kanske finns ju väldigt många av dem representerade som är mest utanför, man använder det ordet, då, den digitala delaktigheten. De som verkar där, så det är naturligtvis en sprängkraft i att få med det. Mm. Vad tänker du i politikens roll? För att börja med att digital delaktighet är ju väldigt viktig, inte bara för att surfa och skicka mejl och chatta med sina vänner, men har även mycket viktig roll när det gäller demokratifrågor, för att förbättra den offentliga servicen, alltså e-förvaltning, för att förbättra skola, vård, omsorg, för att minska vår påverkan på miljön. Så det är också mycket viktigt för oss politiker att vi är med och utvecklar en politik för framtiden. Och inte minst här skulle jag vilja nämna att det är viktigt för vår ekonomi. Nyligen kom det siffror som visar på att internetekonomin står för 6,6% av BNP. Alltså det, internetsektorn är lika stor som byggsektorn i Sverige eller som transportsektorn. Och då måste vi inse att det är lika viktigt att satsa i den sektorn. Det handlar om jobb, det handlar om nya företag, det handlar om internationell konkurrenskraft och innovationer. Så frågan egentligen är mycket större, och ju högre delaktighet i det digitala samhället vi har, desto bättre. Då har vi mer kraft också. Och politikens roll här är att skapa ramverk. Vi kommer inte lösa alla problem. Det kan vi lova, men vi kan inte göra det ändå. Det kommer vi inte lova heller. Det som vi behöver är skapa ramverk, skapa spelregler, teknikneutrala, långsiktiga regler som skapar förutsägbarhet så att vi främjar både konkurrens och innovationer och tittar framåt. Så det att skapa ramverk är viktigt att komma ihåg. Sen skulle jag inte vilja komma in som staten och säga att varje kommun måste ta upp viss ärende på sin dagordning. Men vi kan uppmuntra olika organisationer, inte minst SKL, att prata lite mer IT-frågor. Nyligen kom det upp ganska bra riktlinjer, till exempel hur man kan samordna och standardisera olika tjänster inom kommunen så att olika system pratar med varandra. Och det är kanske inte så att varje kommun behöver utveckla
sina system från början. Det både kostar och tar tid, och sen pratar inte systemen med varandra. Utan att man kan lära sig från varandra så mycket. Så best practice. Och här tycker jag att det utmärker också tillfälle att vid borden prata med kollegor och utbyta erfarenheter. Det finns så mycket kunskap, men vi måste börja prata med varandra. Mer samordning, mer samarbete. Men om man skulle tillämpa det här tänket som vi har pratat om idag, då handlar det ju väldigt mycket om att hitta varje kommuns passion, varje politikers passion, eftersom det är uppenbart att vi har använt fel metoder. De har inte fungerat hittills, så kan vi konstatera. Så man ju tänka nytt i hur man får med passionen in i politikerleden och in i kommunen, eller hur? Vi måste göra någonting för att väcka lusten. Ja, jag tror att SKL har en stor roll här. Vi har ju sett surfa lugnt som en mycket bra faktor. Surfa lugnt? Surfa lugnt, säkerhet framförallt. Mm. Hur man kan se hur barnen, eleverna surfar så att föräldrarna inte behöver vara oroade. För att ta ett exempel. Men det kanske ska vara så att man startar ett nytt projekt nu som surfar mer. Mm. Och riktar sig till kommunen. Så vad kommer ni att ta med er då nu när ni ska försöka frälsade era där hemma? Vilken väg kommer du att ta då? Ja, först och främst har jag och Elisa en debatt i riksdagen den 18 maj som man inte får missa, för där, även om vi håller med varandra mycket, så där slår det gnister. Det gör det alltid när vi debatterar. Det är det första. Och det andra är att jag skulle vilja sända en hälsning till alla er här inne, att både jag och Elisa kommer gärna ut var ni än vill att vi ska komma, inte för att debattera möjligen, men för att hjälpa till. Vi är entusiaster på det här området, så vi ställer upp. Kanon. Och Elisa, vad kommer du att göra med det? Jag hoppas att ni tar det tillfället som ni har ändå nu. Ni kan alltid kontakta oss. Väldigt lätt. Det är väldigt lätt att hitta oss både via riksdagens webbsida. Annars kan ni hitta mig på Twitter och Facebook och elisa.se. Kom med förslag både på olika organisationer som kan hjälpa till och hur vi kan hjälpa till. Kom med bra idéer, för nu skapar vi den digitala agendan för Sverige. Det är någonting som har aviserats av regeringen. Och det ska vara en övergripande strategi för hela Sverige. Alltså det ska inte vara dokument för regeringskansliet, det ska inte vara politiskt dokument. Det ska vara en gemensam vision för oss alla framåt. Så återkom jättegärna med inspel, med synpunkter, med idéer till oss, så kan vi ta det med oss. Vi ska se om det finns någon här som sitter och har något som ni vill skicka med redan nu, som ett förslag, en idé, en motion, en förebild. Så finns chansen, två livslevande politiker. Det kan ju mycket väl tänkas att det värps fram någonting, för att glöden är det, som ni märker, det är ingen bristvara, utan best practice som vi sprider, och sen att vi försöker alla tänka ut fiffigt sätt och agna betet så att politiker förstår att det här är inte en separat fråga. Bara begreppet IT känner jag känns inte Prata IT. Nej, det låter inte jätteaktuellt. Utan att bara förstå hur integrerat det här är och vilka lyft vi kan göra genom att vara med på det. Lycka till, ladies. Tack så mycket. Tack.